Det slog mig rätt nyligen att jag har aldrig riktigt förklarat varför jag slutade livestreama. Jag berättade för mina Patreons, men jag har inte riktigt gjort en video om det. Så jag ska prata lite grann om det idag. Mycket nöje. Hej och välkomna till min kanal. Mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Om du är ny här, glöm inte att göra hashtag nyprenumerant så jag kan välkomna dig ordentligt. Och för er alla andra, välkomna återigen. För de som inte känner mig, jag jobbar som konsult, jag hjälper små och stora företag att utvecklas. Jag har en akademisk bakgrund inom marknadsföring och jag har en stor passion för YouTube. Väldigt stor passion faktiskt, jag bara fullständigt dyrkar det. Och jag gissar att du också har det i och med att du kollar på mina videon. Så dagens video handlar om varför jag slutade livestreama. Det är lite olika faktorer, det är det. För det första, jag tror att det viktigaste att komma ihåg att det finns en stor skillnad mellan att göra livestreams och göra vanliga videon. Jag känner mig mycket mer bekväm att göra såna här videon. Det är mycket lättare att förbereda sig och det är en skön känsla att veta att man kan när som helst trycka på stopp och starta om. Medan livestream, man måste i princip vara aktiv hela tiden och gör man misstag så allting spelas in, allting visas för allihopa. Det är verkligen live, okej? Det är väldigt intensivt. Och det är en väldigt, för mig, att livestreama, det är som att prata framför massa människor. Det är som att hålla ett tal. Och jag har normalt sett inga problem med att hålla tal. Men en livestream, det är som att hålla tal i 2-3 timmar non-stop. Och man känner en slags press att man måste fokusera på att läsa kommentarer. Man måste även hela tiden se till att prata så att det inte blir tråkigt. Så man har en slags press på sig. Och det är tidskrävande. Det tar 3 timmar. Och min röst blir helt förstörd efter 3 timmar. Ta mycket energi och jag har alltid ansett mig själv vara lite mer av en introvert person. Det finns en skillnad mellan extroverta och introverta människor. Förvånansvärt många introverta människor på YouTube. En introvert är en sån som helt enkelt är mer bekväm att vara själv, bor väldigt mycket i sitt huvud och har inga problem att vara själv och laddar upp till och med i ensamhet. Medan extroverta är väldigt sociala varelser som istället för att leva i huvudet så lever de i världen integrerade och de pratar väldigt mycket och de laddar upp när de får tillfälle att prata med massa människor. Så de flesta människor är en blandning av båda och så kan det tippa lite åt det ena hållet och jag tror att jag är definitivt där, men jag tippar nog mer åt det introverta hållet. Så jag tycker det är väldigt roligt att göra livestreams, förstå mig inte fel, jag tycker det är fruktansvärt roligt att göra livestreams, men det tar väldigt mycket på krafterna. Och jag gjorde det regulärt, jag gör det varje tisdag klockan 18. Jag tror jag hann göra 6 eller 7 stycken livestreams. Och jag bara kände att det tog väldigt mycket energi. Och det kändes som en stor prestation på något sätt. Och återigen, väldigt roligt men väldigt krävande också. Och det tog så pass mycket på krafterna. Och jag vet att jag har så fullt upp med den här vlogg 365-pakten. Där jag gör videon dagligen eller släpper videon dagligen. Och jag har andra kanaler. Och jag har ett jobb som en konsult. Och jag har olika andra saker. Projekt för passiv inkomst och så vidare. Så jag bara kände att det blev för mycket. Och jag bara kände att jag kan ta bort flera saker. Så jag kan fortsätta livestreama. Eller så kan jag ta bort livestreamingen och så kan jag fortsätta med flera saker. Jag var tvungen att ta en gräns. Kommer ni ihåg den här videon jag gjorde om att man har bara 100%? Man kan inte ge 200% eller 120%. Man har bara 100%. Och jag kände att det här tog upp för mycket av min tid och energi med livestream. Så därför så slutade jag det här regulära. Jag har en förhoppning att jag kommer återuppta det här med livestreams så småningom, men det kommer definitivt aldrig mer, antagligen aldrig mer bli veckovis, utan det kommer i så fall vara kanske månadsvis eller när jag känner för det. Jag vet faktiskt inte, jag har inte riktigt
bestämt en plan för det här med livestream. Jag vill göra det, jag tycker det är ett jättebra tillfälle för mig att faktiskt ha en dialog och kommunicera med många människor, men det är väldigt krävande och det är väldigt stressigt och hetsigt, så att ska jag göra det så kommer det vara definitivt inte lika ofta som det var förut. Sen eventuellt, om vi ska nu vara helt ärliga, när man gör det i 3 timmar, så alla tycker det är jätteroligt, alla tycker det är jättebra, men jag får ingenting betalt för det och jag vill inte låta som en girig person här, men när jag släpper videon på mina andra kanaler, där har jag AdSense och jag tjänar inte speciellt mycket pengar på att hålla igång den här kanalen, förutom att jag har mitt stöd på Patreon, men jag har ingen Amazon affiliate och jag har inte så mycket sponsor deals och så vidare. Men just livestreams, det är en väldigt intensiv sak, i alla fall för mig, och jag tror kanske när jag når upp till 1000 prenumeranter och har AdSense igång på den här kanalen, så kan det definitivt bli en annorlunda situation för mig. Men just nu, att bara hålla igång livestreams en gång i veckan helt gratis, det känns inte rätt, helt enkelt. Inte mot mig i alla fall. Och det måste kännas rätt för mig, för är det inte rätt mot mig så kommer det inte bli rätt mot er i slutändan. Då kommer jag bara bli en sån här jobbig, otrevlig varelse. Och tro mig, jag har stött på otacksamma YouTubers som har jättemånga följare, har jättemånga livestreams, men de är så missnöjda. De gör det bara för pengarna och de hatar egentligen det de håller på med. Jag hoppas att jag aldrig blir en sån. Och därför är det viktigt att man sätter upp tydliga parametrar för vad som gör en lycklig. Man ska aldrig göra någonting som inte känns rätt. Så, det var min lilla korta video där jag förklarar lite grann om det här med livestreams. Hoppas ni förstår och inte känner er allt för kränkta eller missnöjda och så vidare. Skriv gärna en kommentar nedan vad ni tycker om det hela, om ni har något förslag på hur jag kan hantera det bättre. Och så passar jag på att önska er en trevlig fortsatt dag. På återseende.